Välkommen till en helt ny video ni. I dagens video kommer vi bara köra en vanlig solo match. Och det var lite Fortnite så att säga. Det var ett tag sedan jag gjorde en video. Anledningen är att jag har haft mycket i skolan och jag har försökt fixa mina settings till streaming, men det går faktiskt inte jättebra. Jag fattar inte varför, men jag laggar varje gång jag streamar. Är det någon av er som tittar på den här videon som är bra på OBS, Streamlabs OBS, och vet varför jag laggar? Så får ni gärna kommentera nere, så får ni gärna hjälpa. Och för det andra, jag har en giveaway just nu på Mighty Pickaxe som ni kan vinna. Det finns på min Instagram, gå in på min Instagram så ser ni hur man deltar. Så att in där och checka. Ska den komma eller? Oh shit, han får väga på oss. Vi klarar oss, det är lugnt, det är lugnt. Förresten, jag bytte alla mina keybinds. Jag klickar på knappar nu för att switcha så här, vapen, inventory. Och så sen kan jag även så här scroll reset när jag bygger. Åh, han är ett uppe. Chilla. Jag känner grenen när jag spelar in. Jag känner inte av så mycket lag, men det är fortfarande så här lite lag jag känner av. Frågan om jag kanske bör uppgradera mitt grafikkort. Jag har faktiskt funderat på det lite grann. Ja. Det här. Let's go. Inte så mycket mats nu dock. Åh nej. Lätt, lätt, lätt! Det var mats och lite sköld vi behöver typ. Åh nej, skojar du? Det är aldrig kul att fastna i vatten alltså.
Och jag är ingen mets eller. Alltså det är för lätt alltså. Jag gillar inte pumpen så vi kör utan. Okej, en kista där, okej, perfekt. Okej, jag såg en blå tack också. Grenader, okej, vi chillar bara. Jag börjar känna lagget också när jag editar så här mycket. Frågan är om jag verkligen vill droppa på den här. Mitt ljud bara typ försvann där, hörde ni? Ah, shit. Ja, det är fler här nu. Den där floppen behöver jag inte dricka. Åh nej, okej hörni. Vi kom femma. Och jag orkar inte bry mig. Men tack för att du kollade på videon. Ses i nästa video. Hejdå. Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.